Jag heter Anton, 26 år, kommer från Stockholm och jobbar inom e-sport med sälj. Mina främsta intressen just nu är väl gitarr och producera en del musik. Så jag tycker det är kul att spela gitarr och jag gör det så ofta jag kan. Jag vill nog inte framstå som liksom den gitarrspelande snubben på festen, men gitarren kanske är det bästa sättet att faktiskt charma tjejer på. Jag har bara varit i ett riktigt seriöst förhållande, så att det är öppen för allt. Min drömtjej utseendemässigt är en kort tjej, lite mån om sitt yttre, helst gärna lite utländsk. Jag tror att den perfekta tjejen för mig är någon med lite attityd och lite stark helt enkelt. Nu är det dags att träffa tjejen i mitt liv, tycker jag.